Lasse Eriksson dog på scenen mitt framför alla, vädjade en sista mening till kollegorna. Många stjärnor och legendarer har kommit och gått genom åren. Artister, skådespelare, författare och profiler har alla gjort sitt yttersta för att lämna ett bestående avtryck på vårt älskade land som räcker långt efter att de själva lämnat jordelivet. Men när folkkära komikern och skådespelaren Lasse Eriksson gick ur tiden var ingen förberedd på stjärnans tragiska slut. Inför fullsatt publik gjorde han tillsammans med sina kollegor den 47:e föreställningen av Fyra lyckliga män 2. Alla trodde att Lasses fall var en del av showen och reagerade inte nämnvärt på stjärnans plötsliga drag. En tid senare dödsförklarades stjärnan. Alla som ger sig in i underhållningsbranschen drömmer om att få bli odödliga. Oavsett om det handlar om att sjunga inför fullsatta arenor, spela teater eller ha huvudroller i storfilmer, så drömmer alla om samma sak, att få titulera sig som en ikon. En person som har gjort så stort avtryck på branschen och landet, att det aldrig kommer finnas någon like till just den stjärnan. Och en stjärna som vi verkligen kan skriva under på som lämnade ett avgörande och bestående avtryck på vårt vackra land var Lasse Eriksson. Redan på 70-talet hade han skapat sig ett namn i sin hemstad Uppsala, där han började flitigt synas i stadens olika teatrar. Med åren började han synas allt mer i större sammanhang ute i landet och röjde stora framgångar i tv-rutan. Lasse Erikssons framgångssaga i tv. Lasse syntes i stora tittarfavoriter som Dagsedlar och Café Luleå under 80-talet och senare blev han också programledare för Låt kameran gå och lagledare i Snacka om nyheter med Sven Melander. Lasses kvicktänkta och varma humor gick hem i svenska folkhemmen och ingen tycktes kunna få nog av den charmiga programledaren i tv-rutan. I slutet av 90-talet syntes han i humorprogrammet Parlamentet, där han rev ner applåder med sina kvicktänkta skämt och humoristiska pikar. Men det visade sig också att Lasse inte bara hade en talang för att få folk att gråta av skratt. När han tävlade i populära SVT-programmet, På spåret, visade det sig också att Lasse hade en rejäl vinnarskalle och precis den kunskap som krävdes för att ta sig ända till final. 1998 kunde han titulera sig stolt som tvåa tillsammans med Ulrika Knutsson efter en rafflande final. Och framgångståget tycktes bara rulla på. Lasse Eriksson fortsatte att synas i tv-rutan och på teaterscenen där han trivdes allra bäst. Han släppte dessutom böcker och satte upp flera shower och vägen framåt tycktes bara gå spikrakt uppåt. Men så kom den förödande dagen i mars 2011. Lasse Eriksson föll ihop på scenen. Tillsammans med ett gäng vänner ingick Lasse Eriksson i den framgångsrika revyn Fyra lyckliga män 2 på Regina Teatern i Uppsala den 3 mars 2011. Föreställningen skulle sättas upp för 47:e gången när framgången vändes till den mörkaste av mardrömmar. Efter 2,5 timmes föreställning var det dags för Lasse och skådespelarkollegorna att börja avrunda. En person som satt i publiken vid tillfället berättade för Expressen hur allting gick så snabbt. Lasse grimaserade av smärta och tog sig för bröstet när han försökte ta sig av scenen abrupt. Skådespelaren hann få fram ett par ord innan han ramlade och landade på golvet där han blev kvar.
jag hör att Lasse säger, jag mår inte så bra, jag måste kliva åt sidan. Sedan i ögonvrån när vi avslutade numret så märker jag att han har fallit ihop, så jag ringer ambulans samtidigt som Jacke frågar efter någon sjukvårdskunnig. Vi hade folk på plats här direkt som kunde sina saker, men det hjälpte inte, berättade Staffan Lindberg för P4 Uppland. Publiken och kollegorna trodde att det var en del av föreställningen och tyckte inte någonting var konstigt förrän de hörde dunsen. Föreställningen är fylld av överraskningar. Ingen förstod att det var på riktigt förrän en av de andra skådespelarna klev fram och sa att Lasse hade skadat sig och frågade om det fanns någon sjukvårdspersonal på plats, sa besökaren då till tidningen. Några trodde först att det var en del av showen. Men när de såg mitt ansiktsuttryck insåg de ganska snart att det var en mycket allvarlig situation, sa kollegan och vännen Jacke Sjödin då till Aftonbladet. Efter det tycktes det som om tiden stod stilla. Lasse Erikssons tragiska död, dog på scenen. Flera i publiken tog sig upp på scenen som var utbildade sjukvårdare. De började genast ge Lasse Eriksson hjärtmassage och det dröjde inte lång tid för en ambulans kom på plats. Men det var för sent. Någon sjukvårdskunnig i publiken påbörjade hjärt- och lungräddning. Ambulans tillkallades. Men när han kom fram till akuten konstaterades det att han var död, sa Kenneth Sundin, hos polisen i Uppsala, till Aftonbladet efter dödsfallet. Den älskade och folkkära komikern och skådespelaren Lasse Eriksson var död. Trots ihärdiga försök hade stjärnans liv inte gått att rädda. Det gick på ett ögonblick. Han gick från fullt frisk till allvarligt sjuk på nolltid. Vi märkte inte ett dugg på honom innan det hände, sa vännen Jacke Sjödin då. Efter Lasse Erikssons plötsliga död utreddes fallet av läkare och polisen som var förbryllade. Det finns ingen förklaring till dödsfallet, inga sjukdomar som har kunnat leda till det här. Därför är vår uppgift nu att fastställa dödsorsaken. Det finns ingen misstanke om brott, sa vakthavande befäl hos polisen i Uppsala till Aftonbladet. Stora sorgen efter Lasse Eriksson. På plats hade dessutom ett gäng elever från ett mediegymnasium funnits i publiken. Utan att veta hade de filmat Lasses sista föreställning och hans allra sista minuter i livet. De blev ganska skärrade. Det var en stor grej för dem bara att filma utanför skolan för första gången. Det blev inte en rolig upplevelse, sa tv-läraren Johan Segerstedt då till Expressen. Bara 61 år gammal gick en av landets populäraste profiler ur tiden. Chocken var enorm och kollegor och vänner kunde inte förstå vad som hade hänt. Det är väldigt svårt att begripa. Han var så pass vital och hade så mycket energi. Han stod lika mycket för underhållningen bakom scenen som på, sa Robert Gustafsson då. Att fortsätta med den älskade revyn fanns ingen möjlighet att göra. När Lasse inte längre fanns i livet kunde vännerna inte fortsätta skoja på scenen, där deras älskade vän hade dött. Det går inte att spela vidare, i så fall skulle vi bara vara tre olyckliga män. Utan Lasse skulle det bli som att försöka köra en bil på tre hjul, den välter, sa vännen Jacke Sjödin till tidningen. 17 mars senare samma år fördes Lasse Eriksson till sin sista vila.
Efter sig lämnade folkkära komikern och skådespelaren fru och barn.